kontroll. Man märker att det behöver gå gränsen liksom. Ja, det går inte fortare. Nej, precis. Och det är då sen när man kör bantävling eller man kör bana eller tävling. Så när det är typ regn och när det är när man börjar komma dit och man känner liksom att man börjar komma lite ur rytmen. Då är det bara att inse att men det går inte att åka fortare än så här. Nej. Och så de som försöker gå fortare än det, då börjar det gå långsammare igen.